Då så, välkomna tillbaka. Robert Taube heter jag, jag är analyschef. Jag hoppar idag in istället för Rickard Engberg som ju är en av våra fastighetsanalytiker. Härnäst på programmet så välkomnar vi Mikael Mosiewicz från Genova. Ett Stockholms och Uppsala baserat bolag med både en egen fastighetsportfölj och egen projektutveckling. Välkommen, Mikael. Tack så mycket. Och låt oss höra mer om Genova. Yes. Hej allesammans, och roligt att vara här. Jag tänkte, Mitt namn är Mikael Moshevitz så är vd för Genova. Och Jag tänkte berätta lite vad vi håller på med och vad som ligger i fokus för oss egentligen nu framöver. Det är ju som sagt ganska spännande och till viss del utmanande tider. Men Jag tänkte redogöra lite kort vad vi står oss med utgångspunkt från vår Q1-rapport. Genova är ju ett bolag med liksom väldigt starkt fokus på Stockholm och Uppsala. Vi driver en verksamhet som både innefattar traditionell fastighetsförvaltning och kombinerar det med projektutveckling. Idag har vi en balansomslutning på drygt 10 miljarder. Vi har ju helägda förvaltningsfastigheter på strax över 8 miljarder där en stark tonvikt är... Ja, strax Runt 90 ligger i Storstockholm och Uppsala-regionen. Eh, vi, Vår verksamhet har ju även lite fokus nere i, i södra Sverige, i Lund där vi även har lite verksamhet. Och Under förra året förvärvade vi även 50 i ett bolag i västra Sverige som heter Järngrinden. Så att vi rör ju oss egentligen kring de här regionerna och vårt primärfokus är ju kassaflöde och traditionell förvaltning i kombination med projektutveckling. Egentligen. Så tittar man på oss som bolag då och egentligen på den här sliden så vi förvaltar idag närmare 270 000 kvadratmeter med ett hyresvärde på cirka 400 miljoner eh, som genererar ett driftnetto på ungefär 280 miljoner. Det som är viktigt att veta här det är väl att, idag då kan man säga att 98 procent av våra hyresintäkter är fullt indexreglerade, eh, vilket vi kommer ha ha sett till den här marknaden, där vi har en tydlig kostnadsinflation. får ju Det en positiv inverkan på vår verksamhet. Egentligen. Eh, till det kan man säga att eh, så kontrollerar vi kontrollerar en betydande byggnadsportfölj. Vi har ju i närmare 460 000 kvadrat som vi planerar att utveckla varav cirka 60 000 kvadratmeter är i pågående byggnation. De 60 000 kvadraten inkluderar framförallt produktion av hyresbostäder och det är närmare 900 stycken och kommer att stärka vår inkänningsförmåga ytterligare med närmare 82 miljoner. Så att vi, vi har ju ett väldigt starkt fokus på att växa organiskt genom vår projektutveckling. Och Det är väl någonting som har kännetecknat bolaget ända sedan starten, egentligen, att kunna kombinera traditionell kassaflödesförvaltning egentligen med projektutveckling. Och jag tänkte egentligen dyka in lite och beskriva vår affärsmodell och egentligen hur vi, hur vi jobbar för att skapa värde. Eh, typiskt sett kan man väl säga att fastighetsbranschen och marknaden som helhet är ju relativt nischad där man tittar Många bolag har ju, är experter på specifika segment. och, och Det kan ju vara allt ifrån att man köper fastigheter som man sen säljer eller att man köper och bara behåller, att man köper byggrätter och så vidare. Genovas strategi ser lite annorlunda ut och är väldigt starkt driven då att vi ska på något sätt skapa värde på ett eller annat sätt. Det är otroligt viktigt. När vi tittar på ett förvärv eh, så tittar vi på liksom, vad finns det för möjligheter på den här platsen. Och det kan man, vi söker investeringar på platser där vi ser att staden växer fram på ett eller annat sätt. Det är väldigt viktigt för oss. Och därav att det har varit väldigt tydligt fokus på just Stockholm och Uppsala regionen– som är liksom en starka motorer, det är tydlig tillväxt, eh, bra arbetsmarknad eh, och framför allt finns det en väldigt stark efterfrågan på bostäder i de här regionerna. Eh, vi köper fastigheter som då antingen kan innehålla vakanser. Vi, vi tittar väldigt mycket på kvadratmeterpris när vi investerar. Vi tittar också väldigt mycket på markanvändningen. Hur mycket mark finns i anslutning till fastigheter? Eh, och där, liksom, utifrån det då så drar vi liksom slutsatser kring var kommer den här platsen och hur kommer den se ut eh, ett antal år framöver? Då egentligen. Eh, så att själva förvärvet och vår förvärvsstrategi bygger ju på en väldigt tydlig långsiktighet i allt det vi gör. Egentligen. Vi försöker köpa fastigheter som vi då på sikt ser vi kan utveckla. En och, och väldigt stor del av byggrättsportföljen som vi har idag på 460 000 kvadrat är ju egentligen planerade bostäder i stor eh, utsträckning. Och det är ju bostäder, hyresbostäder egentligen för egen långsiktig förvaltning, vilket är viktigt att ha med sig. En viktig del i vår affärsmodell, och liksom när vi tittar på det här vad gäller utveckling av byggrätter, så är det väl värt att nämna att vi är, in, är inte en aktör som, egentligen, som drivs av att köpa färdigutvecklade byggrätter utan vi driver ett, en affär där vi förvaltar en, köper en fastighet, vi försöker hyra ut den hela tiden hålla ett kassaflöde intakt och parallellt med det jobba aktivt med detaljplanerna. Idag jobbar vi med 30-tal detaljplaner i olika skeden och vi har fyra personer egentligen anställda hos oss som på heltid jobbar med att driva detaljplaner i olika skeden, vilket är otroligt viktigt för oss. Då. Och det, resultatet av det arbetet blir ju att våra ingångsvärden på mark blir väsentligt mycket lägre än många av våra konkurrenter. Våra ingångsvärden på mark i den här portföljen den ligger väl snarare liksom runt 2000 kronor per kvadrat. Och Det är, blir liksom ett viktigt redskap för oss, i, dels då kopplat till våra finansiella mål. Liksom hur kan vi skapa växt. Jo, när vi projektutvecklar så gör vi det med väldigt hög lönsamhet och höga marginaler. Och det, det enda sättet att få till det på ett bra sätt det är ju att ha marken till låga ingångsvärden. Så det är en väldigt viktig skillnad skulle jag säga. och en tydlig distinktion mot våra konkurrenter i hur vi jobbar. egentligen. Vi, vi försöker köpa, och det kräver också en väldigt tydlig långsiktighet i allt det vi gör eh, så länge vi har ett underliggande kassaflöde som hela tiden servar vår verksamhet. Egentligen. Vår organisation, vi är 35 anställda, med liksom där vi har ett brett spann vad folk gör men man kan väl säga att som en viktig del av affärsmodellen så är stadsutvecklingsdelen, där vi jobbar med detaljplanen, liksom, de är superviktiga i det här. Vad gäller själva projekt och fastighetsutvecklingen eh, så kan väl där vara värt att nämna att vi, vi har ingen egen byggverksamhet. Vi har egna projektchefer eh, vi driver, och även kvalitetsansvariga som driver våra projekt. Men vår egentligen modell när vi bygger är att vi bygger med större byggbolag. Vi handlar upp till fast pris. Eh, och vi väljer inte att liksom ta byggrisk på det sättet utan eh, vårt fokus istället, när vi, Våra förutsättningar, med det låga ingångsvärdet vi har på mark gör att vi kan handla upp entreprenader till marknadspris. Eh, så det kan man väl säga det är, det är en viktig del i... Vi försöker köpa tidigt, vi försöker jobba aktivt säkerställa ett gott kassaflöde, ta fram byggrätter till låga ingångsvärden och sen bygga till fast pris. Och när vi sen byggt klart det, så är ambitionen att långsiktigt äga och förvalta. Och tittar vi på de här 460 000 kvadratmeter som vi förfogar över, som ligger i vår balansräkning men där vi egentligen inte har tagit upp några större övervärden. Det är tänkt egentligen för att... Liksom, och kommer att vara en viktig del i Genovas fortsatta tillväxt. Så det är väl värt att beröra och belysa. Tittar vi då lite operationellt och vi tittar på 2022. Vad har vi haft för oss och liksom, hur tänker vi? Det har ju varit ganska hög aktivitet. Vi har ju en otroligt speciell marknad som vi har att navigera i. Men vi försöker driva verksamheten eh, och har ju haft en del olika fokusområden som har varit väldigt specifika just under 2022. Det är ju alltid vissa delar då som är uthyrningsrelaterade. Vi har försökt vara aktiva på transaktionsmarknaden men där vi har lagt otroligt mycket krut egentligen redan sedan... Egentligen oktober, november 2021 är ju egentligen säkerställandet av finansieringen. Eh, och det är väl värt att liksom belysa och gå tillbaka till. Vi, vi, eh, perioden, egentligen, sista kvartalet 2021 kännetecknades ju av en väldigt stark fastighetsmarknad genomgående stark börs för fastighetsbolagen, eh, väldigt svårt att göra transaktioner. Eh, för vår del så visste vi att vi hade större förfall på banksidan Eh, två år bort, eh, och vi visste väl inte riktigt vilken marknad vi skulle gå in i. Så vi valde väl egentligen att påbörja arbetet med en större refinansiering och det är väl egentligen någonting vi har sett till att komma i mål med nu under april 2022. Så att eh, nu precis eh, i april månad så refinansierade vi närmare 3,2 miljarder vilket är merparten av vår bank bankfinansiering. Eh, vi såg även till att... liksom utöka våra revolverande faciliteter, vi stärkte likviditeten fick ner våra marginaler, lägre amorteringar som ett sätt egentligen att möta en, en räntemarknad som vi ser i stigande. Så att vi har väl haft ett ganska tydligt fokus med att liksom, nu när vi går in i den här perioden säkerställa våra finanser och vår likviditet så att vi har liksom, kan ta ett bra avstamp nu in i, den här, i den här marknaden. Man kan väl säga så här, men det är klart att det finns en mängd utmaningar men det finns också en mängd möjligheter i en sån här marknad som blir lite mer utmanande. Eh, utöver det kan man väl nämna att vi har gjort en del transaktioner. Vi har sålt av en, eh, ett long hotell som vi inte tyckte passade vår strategi riktigt. Eh, vi har gjort ett tal, antal fastighetsaffärer renten, som passar vår strategi väldigt tydligt. Och nu senaste månaden nu, har vi gjort ytterligare två transaktioner och det man kan säga om det är väl att vi, vi tycker väl att det börjar dyka upp mer möjligheter nu i marknaden än hur det har sett ut liksom de senaste sex till nio månaderna vilket är intressant i sig. Då. Eh, uthyrningsarbetet är otroligt viktigt och prioriterat för oss. Vi genomförde ett antal förvärv under förra året varav vissa innehöll en del vakanser. Eh, så att vi, har, vi har en uthyrningsgrad som närmar sig 95 procent och Det är klart att där kan vi göra mycket genom att vara aktiva och täppa till de vakanserna, vilket kommer stärka vår överskottsgrad. Men vi ser ju att hyresmarknaden är fortsatt god, tycker vi. Det finns ett fortsatt intresse och vi kommer jobba fortsatt aktivt på uthyrningssidan för att täppa till där. egentligen. Så det är väl lite kort. Jag kommer komma in då lite mer på marknaden när vi pratar finansiering sen. Men... Vad gäller liksom ytterligare fokus för oss, då kan man säga så att vi har ju... Transaktioner i alla ära, men liksom vår liksom primära fokus för att driva vår tillväxt är ju vår projektutveckling. Och idag då, som jag nämnde tidigare, så vi driver vi projekt på närmare 60 000 kvadratmeter med, med fokus då på Stockholm och Uppsala, eh, där, eh, som kommer stärka Eh, vår intjäningsförmåga med över 80 miljoner. så att Det är klart att det är en viktig del i hur vi arbetar framåt. Samtliga de projekten är finansierade. Samtliga projekten är upphandlade till fast pris. Så i det korta perspektivet vad gäller liksom entreprenadmarknaden som är en helt separat fråga som också är värd att belysa eh, är, känner vi oss väldigt komfortabla. Sen är det klart, så här, byggmarknaden som den är som helhet är ju den är rörig för tillfället. Och byg Byggmarknaden, eh, som, som är värt att belysa där, kan man väl säga att den går ju upp och ner. Och I, i dagsläget har vi ju, ser vi ju en mängd konsekvenser som gör livet ganska tufft för, för byggsidan. Vi har ju ett extremt eh, tryck eh, på kostnader och vi har ett byggindex som liksom är, det är väl strax över 12 procent, egentligen, om vi tittar. Eh, så det är klart att det får ju en... Eh, en tydlig påverkan på entreprenörerna. Vår bedömning vad gäller byggmarknaden är framför allt med tanke på att vi är en långsiktig aktör som kommer fortsätta bygga, det är väl att i dagsläget så ingår vi inte speciellt mycket avtal utan vi är relativt avvaktande. Och där tror jag inte vi är unika utan det är väl egentligen en relativt samsyn i marknaden att prisbilden och som marknaden fungerar för tillfället är, är utmanande. Och Tittar vi på liksom bedömningen... Ja, vi kommer från en period som har varit väldigt stark. Eh, vi har ett, ett investeringsstöd som håller på att fasas ut för hyresbostäder eh, vilket, kommer, vilket såklart påverkar. Eh, det andra är ju att vi har, vi har fortsatt covid-effekter i Kina. Vi har ett krig som påverkar eh, både då vad gäller liksom råvaror men även liksom arb arbetskraft, egentligen, som driver byggmarknaden till viss del. Och det kan Summa summarum om det här det är ju att vi, vi kommer från en högkonjunktur i byggbranschen och vi kan nog förvänta oss en, en ganska betydande avmattning under andra halvåret 2022 vilket även de större byggbolagen egentligen i sin, sin q liksom även flaggat för. Egentligen. Så att, eh, vår bedömning är väl att nej, just nu är det väl inte superklokt att gå in i nya avtal vi kommer fortsätta bygga, vi har planerat att dra igång byggen i slutet av året men den upphandlingen kommer inte påbörjas förrän i slutet på september tidigast. Eh, och, eh, vår bedömning är att vi, vi ser ändå att det kommer att normaliseras Allt eftersom, allt eftersom att marknaden lugnar sig. Eh, för vår del kan man säga så här, vi, vi har ju ett antal projekt som pågår just nu eh, de rullar på fint. Det kommer att vara inflyttningar under 2022, 2023, 2024 och kommer stärka vår intjäning. Och den här delen av vår verksamhet är fortsatt viktig. De projekten vi har igång nu, det är väldigt hög lönsamhet i det som vi driver för tillfället. Det är över 25 marginal i den här typen av projekt och det är en viktig del i liksom, att driva vår substanstillväxt. Egentligen. Så att, och Den här typen av regioner som också är värt att nämna det är ju att när vi nu bygger nyproduktion av hyresbostäder hur kan vi då hantera den här äh, inflationsfrågan som vi nu ser tydligt som, som påverkar kanske bostäder mer än kommersiella fastigheter ur ett KPI-perspektiv? Eh, och, och där kan man väl bara beröra det att nej, men de, de förhandlingar vi har fört med Hyresgästföreningen i, i fråga om liksom, att sätta hyror och så där har resulterat i att kostnader för, för exempel el och för vatten kommer vi kunna vidare debitera på våra hyresgäster. Eh, och det är väl en viktig del egentligen för att säkerställa en bättre överskottsgrad i våra hus. Eh, så, så det är väl egentligen värt att ta med sig. Eh, det andra som också är intressant eh, i det här, det är ju att intresset fortsatt för hyresbostäder i, i de här regionerna är väldigt, väldigt starkt. Vi hyr ut nu exempelvis då i, i Norrtälje, där vi ska ha inflyttningar nu efter sommaren. Där vi, hyr ut, vi hyr ut 66 lägenheter och där vi har ett intresse på, på över tusen intressenter. Så att liksom hyresrätten som, som, som tillgång är ju fortsatt väldigt stark och eftertraktad, vilket, är, vilket vi ser som väldigt positivt och rätt ur ett Genua-perspektiv. Eh, om vi lämnar lite av det operativa och bara tittar lite på så här hur, eh, vad jobbar vi utifrån och vad har vi satt för finansiella mål i vår verksamhet. Försöker, vi är ett tillväxtdrivet bolag som tittar väldigt mycket på hur vi kan skapa värde och de viktigaste finansiella målen är, är kopplat till långsiktigt substansvärde och liksom utvecklingen i förvaltningsresultatet per aktie. Eh, där Vi har haft en väldigt bra utveckling. Eh, vi, vi har idag ett, ett substansvärde på ungefär 82 kronor per aktie. Eh, vi fortsätter att växa ganska raskt starkt och drivet av den projektutveckling vi, vi har i gång. Eh, där kan man väl bara nämna att vi, vi har ju idag de här projekten igång. Eh, det är totala vinster på närmare 700 miljoner där vi har vinstavräknat ungefär strax över 100 i dem. Så att det finns ju fortsatt liksom kuddar i det systemet vilket är positivt och som kommer driva på vår substanstillväxt. Till det har vi ett finansiellt ramverk i form av då soliditet, belåningsgrad och grad som, som är viktiga för oss att förhålla oss till. Eh, och vad gäller de operativa målen så är det väl ett som har tillkommit och det är ju egentligen vårt fastighetsvärde som där vi har liksom satt nytt mål att vi ska upp till 20 miljarder fram till 2025. Eh, och, och det kan man ju tycka att det är ett ambitiöst och offensivt mål eh, och tanken med det, det är väl egentligen mer att guida våra, våra investerare och, och, eh, och ge en liten bättre inblick hur vi ser framför oss framför allt den organiska tillväxten inom vår projektutveckling. Där har vi inte tagit hänsyn till att vi ska, vi förväntas förvärva en mängd fastigheter utan det är starkt drivet egentligen av att vi, vi bygger för egen långsiktig förvaltning. Eh, och det ska helt korrespondera egentligen med de finansiella målen vi har satt. Egentligen. Eh, och vad gäller utdelningspolicy så har ju vi är, som sagt, vi, vi ska ju driva en tillväxtagenda vi har inte delat ut pengar eh, 2021, utan vi återinvesterar pengarna när vi tycker att vi kan få bättre avkastning där. egentligen. Eh, tittar vi på mål då i vår verksamhet som har tillkommit under 2022 så har vi satt lite nya hållbarhetsmål för vår verksamhet och, eh, vilket jag tror är liksom ett, eh, ett otroligt viktigt led i, i Genovas utveckling framåt. Egentligen. Och ska det vara ett relevant och modernt fastighetsbolag så kräver det att du tar den här typen av frågeställningar och eh, utveckling av bolaget på allvar. Eh, och för vår del då kan man väl säga att i, det, i perspektivet fram till 2023 då, så har vi satt ett mål vad gäller liksom den befintliga portföljen och finansieringen av framförallt den befintliga portföljen, som är någorlunda nytt. Då kan man säga. Eh, och det har att göra med att vi har för avsikt att miljöcertifiera fastigheter som vi avser långsiktigt att äga. Eh, och där har vi dragit igång ett projekt med Sweco som vi nu har jobbat med i drygt tre till fyra månader. Och där Planen är att vi ska miljöcertifiera merparten av det långsiktiga beståndet och parallellt med att vi har miljöcertifierat även då, eh, få det egentligen finansierat grönt. Egentligen. Vad gäller all vår nyproduktion kan man säga att där har vi redan tidigare Eh, när vi producerar haft en väldigt tydlig liksom, hållbarhetsprofil i det vi bygger och även då när vi har tittat på finansieringen. Men nu försöker vi egentligen få ihop helheten på ett annat sätt eh, och verkar efter det. Och sen då vad gäller... Liksom, generellt kan man säga att vi vill ju minska vår klimatpåverkan på det mesta vi kan. Och det liksom, just certifieringen blir ju ett viktigt redskap i det arbetet. Eh, och sen har vi då även som mål att ansluta till Science Based Target, så det är ett arbete som pågår eh, och kommer väl också vara en viktig del eh, för oss. Egentligen. Eh, tittar vi lite kort egentligen på den eh, finansiella utvecklingen eh, och Q1 så nej, vi lämnar vi ett, ett stabilt eh, första kvartal bakom oss. Eh, vi har en balansomslutning på, på närmare 10 miljarder med en soliditet på ungefär 40 procent och en belåningsgrad på strax över 60. Vi är måna om liksom att vi ska hålla en, en bra och stark balansräkning och kommer inte ta på oss onödig risk. Det är, och, och nu när vi går in i en lite mer utmanande marknad så gäller det att vara än mer noggrann med hur man hanterar balansräkningen. Eh, sen är det såklart, vi att få en annan liksom inverkan nu efter att vi har refinansierat, vilket vi kommer komma in på. Eh, men vårt fokus är ju på något sätt intjäningskapaciteten och hur vi driver den och stärker våra hyresintäkter. kommer ju vara viktiga. Vi går ju från ett hyresvärde på drygt 400 miljoner eh, och med det vi har i produktion just nu så kommer vi stärka upp liksom hyresvärdet ytterligare över 100 miljoner. Så att vi, vi fortsätter ju växa eh, oaktat förvärv eller inte förvärv eh, och vi växer eh, inom segment som är Stabila eh, och, och trygga tillgångar, vilket känns positivt för oss. Då. Eh, ja, tittar vi liksom på, på den här sidan, på finansiella utvecklingen, så har vi ju Nej, vi har ett fastighetsvärde som har passerat 8 miljarder. Det kommer ju fortsätta växa, växa i takt med att vi producerar. Eh, Byggrättsportföljen hela tiden är ju ett sätt att, som, som vi ständigt arbetar med. Bo, dels då när vi köper och vi liksom försöker utveckla mark på ett vettigt sätt. Eh, men där har vi 7 000 planerade byggrätter med stark tonvikt på Stockholm Uppsala. Eh, och Uppsala. Vi kommer att fortsätta fortsatt fokus på de regionerna. Vi, vi är än mer aktiva nu i Lund, och som är en ny marknad för oss, och som växte till under förra året eh, och som är eh, en spännande marknad för oss att, att fortsätta växa i, kan man säga. Eh, tittar vi på eget kapital, då. Ja, vi har väl ett, eh, ett eget kapital som börjar närma sig eh, 4 miljarder med en soliditet på 39 procent. Det blir ju viktigt hela tiden liksom att se över och, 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 och den växer ju i takt liksom, med, med, med att vi inte delar ut och att vi försöker driva liksom, eh, en lönsam projektutveckling så har vi ju kapacitet att driva på eget kapital snabbt, egentligen, vilket är positivt. Eh, finansieringen är otroligt viktig, framförallt viktig i den här marknaden vi befinner oss i just nu. Eh, det här är ju en bild på hur det såg ut per Q1. Och Som jag nämnde tidigare, i april, efter kvartalets utgång, så refinansierade vi 3,2 miljarder. Vi utökade vår revolverande facilitet, vi stärkte vår likviditet eh, och vi jobbar fortsatt egentligen med många frågor kring eh, både vår projektfinansiering men även hur vi kan stärka likviditeten. Vi tror att det kommer vara en nyckel nu framåt, dels för att kunna ta vara på möjligheter, men även på att genomföra enligt den affärsplan vi har. Och Den affärsplan som ligger nu, vi har inte gjort några större justeringar där utan det är, det är fortsatt samma fokus som ligger. faktiskt. Eh, idag vi är finansierade av de, de flesta eh, av eh, de nordiska bankerna där Swedbank är vår husbank egentligen. Eh, värt att nämna här då, det är såklart att vår förfallostruktur kommer se annorlunda ut när vi går in i Q2 och den här refinansieringen äh, ser annorlunda ut. Och på, äh, vi har en del obligationslån. Vi har två utestående lån, varav ett lån är med förfall i september 2023. Och det är väl någonting vi kommer börja titta på nu i närtid. Men äh, med finansiering och likviditet är viktigt för oss. Och Det tror vi också kommer vara den stora skillnad i marknaden. Vi märker ju det att de möjligheter som kommer ges i marknaden är ju för att många aktörer kommer inte få finansiering. Och, och det, det, det är ju en intressant möjlighet för oss, eh, tycker vi. Eh, och vi har fortsatt goda relationer med våra banker och uppfattar att eh, vi, vi, står, eh, vi har utvecklat bolaget väl där och det känns som att relationerna där blir viktiga. Så att jag, tror att jag, jag tror att jag lämnar det där. Tack. Härligt. Tack, ja. Mikael. Superintressant. Um, kan du inte prata lite mer om eh, Lund? Ni gör ett förvärv i Göteborgsregionen. Samhällsfastigheter, eh, industrilagerbyggnad. Så är att ni hade någonting i i Lund, lite grann hur, vad, vad tankegångarna har varit eh, för att eh, sätta som mål att ha 70 procent hyresfastigheter? Nej, men vi, eh, man kan väl säga så här, som Genova står idag, det är en viktig poäng eh, som du inledde med, så här, Genovas portfölj idag, 60, strax över 60 procent av våra hyresintäkter kommer från samhällsfastigheter, eh, hyresbostäder och dagligvaruhandel. Eh, och vi har ju som mål att komma upp till närmare 70 procent. Det är klart att i takt med att vi utvecklar och bygger så kommer, eh, så kommer den att bli än starkare. Eh, tittar vi på Lund som marknad så har vi ju köpt... Eh, vi ett större förvärv från Nyfosa under förra året. Det är ju en kommersiell fastighet med en del vakanser. Men det intressanta där är ju att det vanns också 70 000 kvadratmeter mark i anslutning. Eh, och Det var väl egentligen det vi... Där vi, ser att, där vi driver en detaljplan för att bygga bostäder och komplettera det här kommersiella området. Eh, och Typiskt sett så är alla de här... Vi kan ju investera i de flesta fastighetstyperna, därav att vi köper lite lager och... Eh, så länge vi ser att det finns en, liksom en tydlig strategi hur vi kan skapa värde på ett eller annat sätt. Och i, I de flesta fallen så är det ju bostäder, men det kan ju också vara att som i Uppsala nu så bygger vi en stor lagerlogistikfastighet. logistikfastighet, där vi, där vi investerar ungefär 210 miljoner i en sån. Vi köper den tidigt från en, från en aktör som, som behöver hjälp, en balansräkning för att bygga det, eh, och vi tar en viss projektutvecklingsrisk i det. Men uppsidan, sett till hur logistikmarknaden har sett ut, eh, driver ju på värdet. Så att eh, bedömt liksom, färdigställt värde på den ligger ju någonstans mellan 280 och 300 miljoner. Och Det är ju lite så vi vill jobba att investera tidigt för att kunna vara med och skapa värde. Och, och Hur ska man tänka då när, när vi är inne på geografisk diversifiering? Om man ja. tänker, liksom vad, vad är prioriterat? Att, att bli större i, i Lund eller att kanske hitta en eller två eller tre ytterligare marknader på tre års sikt? Eh, men jag tror att man ska ha ganska stor respekt för fast, att fastighetsmarknaden är ganska lokal som företeelse så man ska kunna sina marknader för att kunna säkerställa att husen ska vara uthyrda. Det har varit vår grundfilosofi länge. Vi känner oss väldigt komfortabla i Stockholm, och Uppsala. Lund har vi lärt känna under ett antal år. Vi köpte några fastigheter i Lund eh, för några år sedan och har vi liksom lärt känna marknaden. Lund är väldigt Uppsala liknande. Det är stark tillväxt. Det är, det är intressant i många aspekter. Eh, och Det här var en fastighet vi haft ögonen på länge. Och Nu fick vi möjligheten att via en bytesaffär få till den. Eh, att bara kliva in i nya marknader... Ja, men jag tror man, vi är nog ganska försiktiga i vad vi kliver in i för nya orter. Eh, vad gäller Västra, Vi gjorde ju förvärvet av Järngrinden i Göteborgstrakten, som du nämnde. Och där kan man väl säga att väl Det är ju ett bolag... Vi har, vi gjorde en affär 2016 där vi, köpt, där vi fick med oss en fastighet eh, i Borås. Och, eh, våran, eh, vi hade väl egentligen ingen ambition att köpa en fastighet i Borås men vi kände de som, som hade grundat och äger järngrinden och ställde frågan till dem, skulle ni vilja vara med och göra en affären tillsammans med oss? Eh, och På så vis började vårt samarbete och det har ju utvecklats till en jättefin affär, den specifikt. Och Sen så var de i ett skede att de ville liksom, eh, göra en, en ägarspridning och då passade vi på att ta det klivet in egentligen och förvärva 50%. Och För, för oss då kan man säga som kliver in i västra Sverige, att kliva in där det är inte jätteenkelt. Eh, som ny aktör. Du ska ha känningar, du ska förstå marknaden. Young Guinen är superduktiga, och de är väldigt lika oss både hur de tänker affär hur de tänker värdeskapande. Så att eh, den modellen med att kunna gå in och vara en 50 ägare kunna stötta dem i deras fortsatta tillväxt och sen att vi har möjligheten att förvärva resterande eh, det kändes som en bra, liksom, och bra risk sätt till och till ett vettigt pris och som jag tror långsiktigt kommer att vara jättebra för Genova. Så då kan man säga att det, det är ett sätt att screena nya marknader. Ja. Det kan också vara sannolikt ett sätt att screena redan befintliga marknader. Hur jobbar ni i övrigt med att screena nya projekt, nya möjligheter? Nej, men vi tittar ju på säkert ett hundratal möjligheter per år. Sen kan man väl säga att det har ju varit Fastighetsmarknaden har varit otroligt stark. Det finns ju fortsatt liksom starkt inflöde av kapital, många starka aktörer. Vi har haft en börs som såklart att, det har ju möjliggjort andra saker. Men jag tror ju att... Tittar vi på hur marknaden ser ut just idag så är det ju en väsentligt mycket mer avvaktande marknad. Det är inte lika mycket transaktioner, folk håller ganska hårt i sina pengar. Alla får inte finansiering, och det skapar ju andra typer av möjligheter. Och Sen kanske det även finns säljare som tidigare kanske inte var säljare är nu säljare, mm. för att man tänker om och man vill säkra upp. och Så, där. så att det, är ju, det är ju relativt dynamiskt på så vis. Var tror du de, de stora värdeskapande effekterna kommer att dyka upp för er under kommande, låt säga, 12–18 månader? Kommer det att, att finnas i genom att förvärva bolag eller eh, mark? Eller kommer det vara att kunna eh, nå bättre eh, byggmarginaler därför att byggarna är pressade? Jag tror att det kommer vara, jag tror vårt primära fokus kommer ju vara liksom det fortsatta byggandet och, och kunna driva den agendan. Det, det kommer vara en viktig del i det. Men sen tror jag även att det kommer dyka upp möjligheter på förvärvssidan. Och, vilket jag hoppas, för att liksom kunna accelerera vår tillväxt till viss del. Då. Men, men det ska ju vara kontrollerat och vi ska känna liksom oss väldigt komfortabla och att man inte riskerar andra saker. Men, men jag tror att det är... Eh, eh, man får vara försiktig, men ändå, liksom, ändå ta vara på möjligheter. Mm. Så tror jag liksom, vi kommer försöka navigera. Några avslutande ord kanske bara om, om ägarboken, ägarstrukturen. Eh, Grunderna och eh, huvudägaren eh, de är ju fortsatt kvar. Så att det är ju, men utöver det så har vi ett institutionellt ägande. Eh, och eh, Där kan man väl säga att vår likviditet är vi fortsatt lite bristfälligt, Vi är ett mindre bolag eh, med ett börsvärde på närmare 4 miljarder. Så det är klart att vi får väl se. Vi vill ju försöka fortsätta växa på. så får man väl... Se hur det utvecklar sig. Men, men so far har vi haft ett väldigt starkt stöd från ägarna, både liksom huvudägare men även de institutionella ägarna, i, liksom, i takt och tro på vår affär. Egentligen. Så att... Vilket intresse har ni, sådär, generellt sett, från retail-investerare? Vi har väl ungefär 1200 aktieägare cirka, totalt. Och eh, det är ju... Vi tycker det är ju trevligt med många aktieägare. Eh, och vi vill ju driva på. Fokus för oss är ju att skapa aktieägarvärde eh, och, och framförallt vara lönsamma. Vi kommer inte driva någon verksamhet... Liksom, eh, för mig blir det jätteviktigt att, eh, att det ska vara en fortsatt lönsam tillväxt. Vi kommer inte driva liksom, en tillväxt som bygger på volym. Det kommer vi aldrig göra, utan fokus i lönsamhet. Toppen. Ja. Eh, med det, Mikael, stort tack för att du vill komma hit. Tack, själv. tack, tack ni, så ni som mycket. har tittat och lyssnat. Och på återseende. Tack.